Jag gräder nu över. Ja, där sitter han. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Ja. Den är fin den här. En stavröring i en fantastisk kondition. De är helt otroligt fina och starka de här. Och otroligt välgjorda, tjocka och breda över ryggen. Ni får väl ta er hit och prova saken själva.